Det låter småpung. Harvan. Rätt om strömmen. Försäkringen. Vad hände? Nej, jag stötte på en knapp. Din jävel! Ja, mute står det. Kan du byta till något bättre? Det står mute, var är mute-knappen? Står man där bakom disken och muttrar. Vart står det mute? Men söte, snälla, rara Palle. Jag provar att höja bara lite grann. Nej, det går inte höja. Jag provar. Hallå? Det står mute. Höj på mute-knappen då. Är det mute som ring? Ja. Nej, men det står mute där. Ja. Tryck på mute-knappen nu igen. Ja. Ja. Helvete, nu vart det körigt. Det är stänga om där. Förbannat. Satan. Helvete, Per, du måste hålla i!